Jag tror ledaren är verkligen viktig. Ofta spenderar man mycket tid med ledaren. Man ser upp till ledaren. Ibland har de varit aktiva själva och idrottaren kanske strävar efter att prestera lika bra eller till och med ännu bättre än vad ledaren faktiskt hade gjort under sin tid. Så ledaren är jätteviktig. Ibland blir det till och med så starkt att de blir som en extra förälder för att man spenderar så pass mycket tid och har så pass mycket inflytande faktiskt över unga människor. Det är rätt så tydligt att ledare som utövar påtryckningar vad gäller vikt kanske ställer orealistiska krav, kan bidra till negativa både attityder och beteenden som sen över tid kan utvecklas till någonting mycket oönskvärt helt enkelt. Och det kan även gälla andra personer givetvis, det behöver inte bara vara huvudledaren för en grupp, huvudtränaren, så det gäller även kompisar och så vidare, så där har ju ledaren också ett ansvar att påverka hela gruppen. Det är inte bara direkt influens från ledaren till en individ utan att faktiskt se till att det finns ett hälsosamt klimat i gruppen. Så tycker jag att det är viktigt att man fokuserar på kroppens funktion istället för dess utseende. Att man ger kommentarer, feedback och beter sig på ett sätt som handlar om att mat är energi, mat är bränsle för aktivitet, mat är normalt. Att man äter med sina idrottare. Att man ger positiva kommentarer på prestation och liksom den energi eller ansträngning man faktiskt har lagt ner istället för på de faktorer som idrottare inte kan kontrollera. Så undvik att ge kommentarer om utseende, om hur långa ben någon har eller inte har. Alla möjliga sådana saker så att det generellt liksom påverkar idrottaren att känna att jo men jag är där jag är men jag kan alltid bli bättre genom att jobba på de saker som min ledare faktiskt poängterar. Det vill säga jag kan jobba hårdare eller på ett nytt sätt, använda en ny strategi eller lära mig någonting nytt. Istället för att börja bli osäker på de saker som man kanske är född med och så vidare. Så är det ju givetvis så att vikt kan ändras och det är ett delvis kontrollerbart beteende. Men generellt så skulle jag ändå lägga in det i kategorin av saker man inte bör kommentera på så att folk inte får intrycket att kroppen är där som en produkt som jag bara kan ändra hur jag vill. Jo, så i det rent praktiska arbetet så tycker jag att det är viktigt att man tar in information utifrån att man jobbar med att minska tabun. Så till exempel att man tar in en organisation som kan prata om hälsosamt ätande eller någon nutritionsexpert eller så. Och sen också på andra sidan att man jobbar och tar in någon som kan prata om idrottspsykologi och som kan prata om vikten av välbefinnande och hur hela gruppen kan befrämja det tillsammans. Och också vart man kan vända sig om det inte går så bra. Annars gäller det nog mest att vara öppen och att se till att idrottare faktiskt har någonstans att vända sig inom föreningen också så att man inte är rädd för sin ledare eller rädd för var informationen kan komma att gå vidare. Så att de vet att det finns någonstans jag kan vända mig där jag faktiskt får stöd. Som inte heller kommer att sprida vidare information om saker jag helst inte vill att andra ska veta.